Då är november slut, eller den var slut för 2-3 dagar sedan. Men det är först nu jag har rockat med, eller ja, som ni ser har jag bara rockat med halva sidan. För den här sidan är orakad, för nu ska jag göra en power of the makeup på så här video. Så att vi ska sminka den här sidan, och den här sidan ska vara som vanligt. Och sen får vi se hur det blir. Jag kanske blir fulare, jag kanske blir snyggare, you never know. Men nu sätter vi igång! Det är alltid börja med en penna från Smashbox för att ha det här under ögonen. Bara för att typ få bort det mörka liksom. Inte för mycket, och du får absolut inte komma till dina linjer, för då blir det fail totalt. Så lite grann så här, bara för att typ täcka det värsta. Och sen ovanför där så har jag en liten sån här korrigerande palett från Revolution. Så tar jag lite sån här pensel och tar återigen lite så här under ögonen. Bara för att typ bättra till den här, men samtidigt typ jämna ut den, för att den andra är typ som en krita, och då är det mycket svårare att typ få det jämnt. Men det här är som sagt en korrigerande concealer. Och sen så sitter man så här bara. Så, då tar jag min foundation som en True Match från L'Oreal. Det är inte den bästa jag har, men alltså, jag har ingen annan bättre just det. Så skakar man och tar på sin YouTube, och sen badar vi på. När du har fått ett jämnt och fint lagrat din foundation, då är det dags att ta concealer. Så nu tar jag min concealer som är just här från MAC. Sen tar jag lite klick på den här, och sen så kör man alltid där. Lite här och lite under ögonen. Och eventuellt lite i pannan, men vi märker och ser hur det blir. Och bara för att få lite glow och lite så här ljus, ljus upp det som behöver ljusas upp. Och när du har concealat till ansiktet, då vill du såklart att sminket ska sitta sig. Då tar man lite så här transparent eller HD-puder eller vad det kallas. Jag har mött från Kix. Jag vet inte om det är bra eller om det är egentligen dåligt. Det är det enda transparenta puder jag har haft. Man tar lite grann i sin kopp, tuttar så här, och sen så tar man där man har satt allting för att det verkligen ska sitta. Sitter tut under ögon, smilinjer, andra, alla linjer du någonsin kan hitta. Du låter det ligga kvar hur länge du vill, men jag brukar antagligen ta bort det typ bara typ 10 sekunder eller när jag har gjort klart min ögonbryn. Men nu så tänkte jag göra min ögonbryn i alla fall. Och jag vet, alltså jag har aldrig gjort min ögonbryn tror jag när jag pratar med kameran. Men jag ska försöka, jag börjar alltid bättre upp här. Det ska upp. De här ska lite mot sidan och de här ska neråt. Och jag är inte klar om ni hade trott den. Och sen så är det här dipomade, dipomad, dip någonting från Anastasia. Så man gör så här dip. Tar i locket eller på handen, tar av överflödiga. Och sen fixar man brynen så här. Alltså jag kan inte riktigt fixa mina bryn. Sen när jag gjort mina bryn, då brukar jag sätta på en sån här ögonbrynsgelé. Men jag har ingen just nu för den är slut. Så vi kan inte göra det. Och då är det att ta bort bakingen. Och då tar man lite sån här puderborste. Och bara tjut. Överallt och bakat, det är bara att ta bort. Skaka lite. Och ta bort. Och sen med överflödiga så brukar jag köra lite så här på resten. Så jag tar absolut inte mycket puder i mitt ansikte. När jag contourar så har jag ett contour-kit från Anastasia. De borstar sig från Real Technique. Jag använder den här borsten till allt möjligt. Men jag tror att jag faktiskt gillar den bäst som contour. Jag har inte riktigt bestämt mig än, men jag tror det. Ta lite produkt, skaka av överflödigt och kör. Och sen tänk att följa ditt egna kindben så att du blir. För att du vill följa ditt egna kindben. Så och sen så vill jag alltid ta lite under här för att förstärka mina egna linjer. Alltså jag har inte så, alltså jag har ju typ lite linjer, men lite mer kind och käkben har jag aldrig skadat någon. Så då kör du lite så här under för att skapa mer skugga och mer definition, mer djup. När jag klarar med det så tar jag samma contour kit, men då ska vi ta lite så här. Då tar vi, det finns två stycken färger, antagligen en varm bronzer eller en kall bronzer. Men jag tror, alltså jag tycker alltid den kalla passar mig bättre. Sen skaka av överflödigt. Och kör över din kontor för att göra det lite varmare. Och sen för att ljusa upp lite grann, för man vill inte vara helt mörk och kall och död. Så tar jag samma, alltså jag har mer, men alltså jag brukar ta den här. Och sen så har jag en, jag vill inte ha skimrig. Så tar vi en vit så här. För att göra lite ljusare, det här. För att neutralisera också din bronzer så att din bronzer inte blir lika skarp. Då tar jag samma borste, men
Men under ögat så tar jag typ ett mer bananfärgat puder lite grann så här. För bananfärgat neutraliserar lite grann mörka ringar och så här, ni vet. Vi gör det här ännu lite så här finare och ljusare. Så tar vi en borste, vi har en blush från Kix. Så tar vi lite så här, tar bort och sen mot alla sättplats. Nu kör du upp lite grann på din contour. För att ge ditt ansikte ännu lite mer liv och lyster och livsglädje. Sen när man kommer till det här steget så brukar jag ta min så här återfuktningsspray som just är från Nu Skin. Och det är den bästa återfuktningssprayen jag har testat och kört med. Så man tar lite så här. Och glöm inte att ni får alltid skriva till mig ifall jag kan erbjuda en väldigt fin rabattkod till just den. För att vem vill inte ha en fin rabattkod? För jag som sagt inte tar av mig och då måste man alltid återfukta sig. För återfuktning är prio 1. Och då är det dags för att börja ögonfransarna. Jag har en ögonfransbörjare som jag tror jag köpte på Lens. Jag vet faktiskt inte vart den är köpt. Men jag tror den är köpt på Lens. Men jag vet faktiskt inte. Så tar jag en mascara som också är från Max Factor. Men som sagt, jag köper inte längre från Max Factor. För de testar från er. Och så börjar jag alltid av i roten. Och sen snurrar mig uppåt. För att verkligen få med alla ögonfransar och verkligen så att allting ska följa med. Så, då är vi klara med ögonfransarna och nu är det dags för ögonskuggan och jag tror vi ska köra denna som är från Smashbox som heter Double Exposure. Och de har dessa färger och det som är lite spännande och speciellt med just denna är att det är 24 färger, men de ändrar sig antingen färg, glittrar mer eller ändrar egenskap. De kanske får matt till typ skinnigt metalliskt om de får vatten på sig. Så, då är vi klara med ögonmaken och då är det dags för highlighter. Och jag kommer varva mellan antingen Sleeks eller Anastasias Glow Kit beroende på vad som känns bäst. Men vi kommer börja med Glow Kitet. Så, och då, nu har vi make us some glow. And you can see me shine! Och då är det dags för läppstift. Och mitt läppstift är från märket Popfel nummer 1. Jag vet inte fan egentligen vad det är, men det var någonting jag köpte så jag fick något jättestor mängd rabatt och jag bara vi köper. Det här är fan mitt resultat. Jag vet inte ens om min ögonskugga syns, jag har ingen aning. Men det här är mitt vanliga. Och this is makeup. Vanliga makeup. Hoppas att ni gillade denna video. Du kan ni gilla och kommentera här nere. Eller trycka här för att komma till föregående video. Trycka här för att prenumerera på mig. För att ni inte har gjort det redan. Skulle jag bli jätteglad. Och skriv gärna om ni ser mer sminkrelaterade videos. För då fixar jag till er.